Och nu ska vi övergå till ett samtal som är en strid mellan värderingar och synsätt. Och som i det här fallet handlar om att kulturmiljö ska möta naturmiljö. Och hur ska man förhandla kring den konfliktpunkten eller den gränsytan? Till vår hjälp har vi tagit Mattias Schönbäck som arbetar inom Riksantikvarieämbetet, och Tobias arbetar med fornlämningsvård och kulturreservat. Och det Mattias Schönbäck nu ska göra, det är att introducera hur detta samtal ska se ut. Mattias Schönbäck, jag lämnar ordet över till dig och dina gäster. Varsågod. Tack Peter. Ja, nu ska det bli debatt. Och innan vi börjar med den här debatten så vill vi att ni ska rösta. Vad tror ni på? Är det kulturmiljö mot naturmiljö? Vad är viktigast att bevara för framtiden? Är en positiv samhällsförändring, kräver den att historien ska skrivas om? Och för att kunna göra den här röstningen ska ni gå in på vår portal under välkommen. Där ska det finnas möjlighet för er att rösta för eller emot. Och de som ska argumentera om naturmiljö och kulturmiljö, det är våra två gäster. Vi har Pella Thiel som är ekolog och koordinator i nätverket för naturens rätt. Hon ska argumentera för naturmiljö och fria vattendrag. Och på den andra sidan så har vi Birgitta Johansen som är chef för Örebro länsmuseum och landsantikvarie. Hon ska argumentera för bevarandet av kulturmiljöer och kulturlämningar vid vatten. Men innan debatten börjar så ska ni rösta. Jag hoppas att ja, den ramlar på, säger jag. Vi kommer att ha en röstning till sen. Efter att vi har haft den här debatten ska vi se om ni fortfarande har samma ståndpunkt. Ska vi se här, vi har alltså 89 för kulturmiljö och 47 för naturmiljö. Det ramlar in hela tiden. Ni ser hur det rör sig. Ja, spännande. 102,60, 103,60. Ja, det ska bli intressant att se hur det här rör sig under den här debatten. Men vi ska ta och börja. De två deltagarna kommer få 10 minuter var ungefär att lägga fram sina argument för eller emot den här motionen. Därefter kommer det att bli en frågestund och den avslutas sen med att de två kombatanterna får ett par minuter att knyta ihop säcken. Och sen går vi tillbaks till röstningen. Men nu börjar vi med Birgitta Johansen. Varsågod. Mm. Tack så mycket för att jag har fått komma hit idag. Det känns lite lätt pirrigt med att göra det här nya formatet och så, men också roligt faktiskt. Jag har jobbat i kulturarvsbranschen i hela mitt liv. Jag har disputerat i arkeologi en gång i forntiden, så jag tänker att ni blir inte förvånade om jag är kritisk mot motionen, för jag tycker att historisk kunskap och historiskt medvetande är grundläggande för all framtidsorientering. För att underbygga min åsikt så kommer jag ta ett steg bort från det jag kan bäst, det vill säga det fysiska kulturarvet, och ge mig på en utflykt i lite andra rejonger. Det är filosofer, sociologer, litteraturvetare och inte minst litteratur från åren 1830 till 1857 som jag kommer att ge mig in på. Man måste ju vara lite djärv ibland.
När jag var ung, då ville jag leva under 1800-talets andra halva. Det tyckte jag var jättehäftigt. Men som mogen så har jag kommit fram till att det var den första delen av 1800-talet. Det var då man skulle ha levt. För om det samhället hade fått utvecklas, då hade vårt samhälle idag sett annorlunda ut. Det hade varit viktigare att tillfredsställa behov än att jaga efter omättliga begär. Tänk på det. Tyvärr tycker jag idag att det är så att kulturmiljö och historia har ganska låg status. Och därför så kan då historiska dammar rivas ut utan större oro för samhälleliga konsekvenser. Jag vågar till och med påstå att 1970-talets rymningshysteri i städerna är tillbaka, fast nu utlokaliserat till landsbygden och glesbygden. Men de här människorna nu som driver de här frågorna, vilka är de och vad tycker de? Varför tycker de här? Jag menar, det egentligen så är det ju väldigt engagerade människor som vill någonting bra. Så man måste ju försöka förstå dem också. Och då har jag hittat tre saker. Tidigare generationer som orsakat problemen kan inte vara en del av lösningen. 2. Historien bär inte på några relevanta erfarenheter som svarar mot utmaningarna idag. Och 3. Det är jättebråttom. Vi måste visa handlingskraft nu. Och vi har all kunskap vi behöver för att vidta rätt åtgärder. Och då får vi inte låta oss hindras av historien och eftertankens kranka blekhet. Därför är det rätt att utplåna spåren av människans brott mot naturen. Historien behöver skrivas om för att skapa positiva förebilder. Så tror jag man skulle kunna tänka. Tyvärr, säger jag då, om man tänker så, så hamnar man i dåligt sällskap. För det är oftast i totalitära stater, i diktaturer, som man har skrivit om historien. Idag förekommer det även inom andra delar av samhället, till och med akademin, där man vill redigera om historien och ta bort det som kränker. Det kan vara kulturmiljöer, statyer, föremål, bilder, texter, ord. Det ska bara bort om det kränker. Jag tycker att alternativet är att komplicera och komplettera. Inkludera fler perspektiv och fler människor. Alltså tycker jag att historiska järnbruksdammar och anläggningar för fiskvandring hör ihop. De är årsringar som tillsammans kan berätta mer än var och en för sig. Ja, vad skulle då en positiv samhällsförändring kunna innebära? Jag tror att många av er som lyssnar håller med om att det skulle vara någon form av balans mellan insättning och uttag i naturen. Rättvisa mellan människor och kanske till och med då rättigheter åt djuren, tycker jag i alla fall. Kanske är det inte lika självklart att man tänker på att det skulle kunna vara inbromsning, långsiktighet, långsamhet, återförening av människor och ting genom individualisering av tingen, genom att använda dem länge. Eller återförtrollning av världen, eller för att använda ett begrepp som filosofen Hartmut Rosa har, resonans. Och jag tänker också att en positiv samhällsförändring skulle kräva att de tre hållbarhetsdimensionerna kompletterades med kulturell hållbarhet, som jag tänker handlar om att känna sina egna drivkrafter för att kunna tygla begären och för att hantera rädslan för att förlora det vi har idag. Professor Sven-Erik Lidman, han skriver om mjuk upplysning. Det är konst, litteratur, filosofi, historia, ja, humaniora. Och det är samma sak, tycker jag, som kulturell hållbarhet. Nu kommer jag till två påståenden. Vi lever i en tröskeltid. Det innebär att vi kan välja en annan väg. Och vi befinner oss därmed i samma läge som man gjorde under det tidiga 1800-talet. Som ju präglades då generellt sett av uppkomsten av en stark medelklass, av industrialiseringen, av konsumtionsrevolutionen. Och det är nu jag kommer till 1800-talslitteraturen. För just de realistiska författarna, de försökte både synliggöra och begripliggöra de här förändringarna som de var med om. Påstående 2. Det som verkar självklart hör samman med historiska samhällsförhållanden, då som nu.
Sara Danius, hon har skrivit om de realistiska författarna Stendhal, Balzac, Flaubert. Nytt enligt Danius är att huvudpersonerna är vanliga, de är medelklass. Nytt är också enligt Danius de detaljerade beskrivningarna av den fysiska sinnliga verkligheten. Madame Bovary till exempel, hon är en sant modern konsument. Hon har inte behov av de föremål hon köper. Och nytt enligt Danius är att samhället är ett projekt som kan gestaltas politiskt över tid. Och det handlar då om ett historiemedvetande som omfattade historisk förändring hade börjat utvecklas. Och i de här realistiska romanerna så drivs huvudpersonerna, då, deras drivkrafter, deras ambitiösa. De är otillfredsställda. De vill röra sig från landet, från småstaden till den stora staden Paris. Och de vill gå från lägre samhällsklass till högre samhällsklass. Och det går ett helsike för hela bunten. Emma begår självmord när hennes hem ska utmätas. Läs romanen. Igen. Situationen i Frankrike under den här tiden, den kan kontrasteras mot det mer efterblivna Sverige. Om man läser då en svensk idealrealistisk författare, Carl Jonas Love Almqvist. För även i kortromanen Det går an från 1838 så är det vanliga människor som är huvudpersoner. Det är Sara och Albert, glasmästardotter och sergeant. Och boksidorna de kryddas med allt möjligt från ångbåt till handskar i couleur de lila. Läckert va? Men i Det går an blåser istället förändringens behagliga vindar. Resan går till lilla Lidköping från huvudstaden. Huvudpersonerna vill utveckla det de gör där de är i landsorten. Det går an handlar om äkta kärlek, jämlikhet och möjligheter för kvinnor. Och det Almqvist gör tycker jag är att han skriver fram ett nytt varusamhälle med löften både om en bättre materiell tillvaro men framförallt en bättre mental tillvaro. Och Hartmut Rosa han skulle nog kalla det här en identitetsmässig förbindelse mellan subjekt och omvärld, tingen. Och Sara Widerbeck, hon har till skillnad från Emma Bovary begären under kontroll. Men jag är snart klar. I vår senmoderna tid så dominerar naturvetenskap och teknik, innovationer, det mätbara, den hårda upplysningen. Världen den är en aggressionspunkt. Skapelsen är satt under förmyndare. Människan har blivit gud i en tidlös era. Och Hartmut Rosa han skriver om någon slags rasande rörelse. Men utan riktning, utan mål och mening. Och i vår tid tycker jag också att det är så att visioner och utopier lyser med sin frånvaro. Men jag tror inte han skulle vara så omskriven den här personen om han inte också skriver om det som berör, anropar och förvandlar oss. Om det vi inte förfogar över, inte kan beordra fram. Och för mig så är kulturmiljön tidsfickor där det kan hända. Att vi får de här överraskande anropen. Och det kan vara i naturen också. Och Järlefallsdammen som Naturvårdsverket vill riva ut. Det är en sån här, vi ser den här på bilden. En sån här genuin plats, en tidsficka. Där vi fortfarande då faktiskt kan möta historien om Bergslagen och järnet. Om Sveriges välstånd och hur det uppstod ur skogen, bergen och det dämda och tämda vattnet. Men idag är det här en typ av kulturmiljö som skövlas för att ersättas av konstruerade maskinlandskap som man sedan kallar för vild natur. Jag tycker att det här skadar möjligheten till resonans, det här begreppet som Rosa använder. För mig betyder det att på djupet reflektera över hur vi tycker, tänker och gör och därmed förändras utanför den här boxen. Så, nu ska jag sluta. Historien ska inte skrivas om vi ska kunna tänka efter före, om vi ska kunna tänka i tid. Tack för mig. Tack Birgitta. Glöm inte bort att ställa frågor i chatten på vår sida.
för vi kommer ta upp dem lite senare. Då är det dags att höra den andra sidans argumentation. Varsågod, Pelatil. Tack. Ja, det här är min sämsta gren, debatt. Jag kan inte det så bra. Jag håller ju med om allt hon sa. Och den här frågan som ni fick i början, natur eller kultur, är ju, tänker jag, i bästa fall faktiskt omöjlig att svara på. Och jag vill också säga att Mattias har lovat att jag inte behöver prata så mycket om vatten. Och jag känner inte alls till historien om Gärle, så att jag kommer inte göra det. Men vi får se var vi landar. Jag börjar 1908. Då skrev den legendariske naturskyddaren och professorn Rutger Senander, han som också grundade Naturskyddsföreningen, som är Sveriges största demokratiska rörelse för naturen. Med en bokstavligen rasande fart omdanar den moderna kulturen i grund jordklotets yta, skrev han. Året innan de första svenska nationalparkerna inrättades, som också var Europas första nationalparker. Och det var den likaledes legendariske forskaren och upptäcktsresanden Adolf Nordenskjöld som låg bakom det här förslaget att bilda nationalparker för att skydda naturen. Han såg effekterna av industrialismen och hur de blev märkbara i landskapet. Han var orolig för hur sågverk och vattenkraftverk tog över och tog plats i vildmarken, och han befarade att landsbygden snart skulle vara genomkorsad av telegraftrådar och järnvägar. Kanske skulle framtida generationer inte ens kunna föreställa sig hur förfädernas landskap såg ut. Och nu, ett drygt sekel senare, så får man nog ge honom rätt faktiskt. Och det på en skala som är så enorm att det är svårt att ta in. Och jag tror att vi ändå behöver göra det. Vi behöver se de här dammarna i skalan av det globala och de enorma förändringar som spelas ut nu. Bara ett sätt att förstå det här är att om vi tittar på alla landdäggdjur i världen, massan av alla landdäggdjur i världen utgörs till 96% av människor och deras husdjur. Mindre än 4% är alla vilda djuren. Alla girafferna, alla myrslokarna, alla grävlingarna, alla ekorrarna, alla de andra. Förra året, 2020, översteg den så kallade teknomassan, alltså massan av mänskligt skapade material som den här byggnaden, vägar, bilar, saker, plast, översteg hela biomassan på planeten. Det är svindlande. Enbart mängden plast i världen är större än alla djur. Men tillbaka till Nordenskjöld. Redan 1880 skrev han förslag till inrättandet av riksparker i de nordiska länderna. Och då skrev han så här: om för de närvarande miljoner betalas för en bild på duk eller i marmor av forntida mästare, vad skulle man i då om ett århundrade vilja giva för en verklig bild av fosterlandet sådant det fordom varit, medan åkerns omfång ännu var ringa, medan det än fanns oodlade sjöstränder och skog som ej berörts av yxan. Ännu äger vi dylika tavlor i de flesta landsdelar, men tydligt är att de dag för dag allt mera försvinna. Det vore dock förenat med ringa kostnad att bevara en följd av dylika bilder för eftervärlden. Och 1909 så fattade man beslut om att göra det då, de första nationalparkerna. Och det som hände då, här är en bild från en av dem, Ängsö, en mycket liten pärla till ö i Östersjön. Det som var då var att det upplevda hotet kom från människan. Så alltså skulle naturen skyddas från människan. Landskapet i de här parkerna blev på så sätt av med sina människor. Och ingenstans var det tydligare än på Ängsö. Där ända sedan den här ön steg ur vattnet efter istiden, så har ju människan varit en del
av den miljön. Men nu togs hon bort, vilket gjorde att hela platsen förändrades. Som ni, det här är så klassiskt, det känner alla till säkert. De här solbelysta gläntorna och den betespräglade och ängsfloran där, den förändrades väldigt snabbt. Jag skulle vilja säga att den här utgångspunkten med kultur mot natur, den har lett till en syn på naturen som någonting som är skilt från människan, någonting som är vilt, som både kan hota människan men också hotas av henne. Och det i sig är en kulturspecifik uppdelning. Jag skulle nästan tänka mig faktiskt, det här vet jag inte om någon vet, men jag tror att de flesta kulturer här i världen håller sig inte ens med naturen som ett begrepp. Utan det, världen finns och vi är en del av den. Så att det här att säga att någonting är natur och därmed skilt från oss, det är en kulturspecifik uppdelning. Och då menar jag ju med kultur det här som Birgitta sa, alltså summan av det vi tycker, tänker och gör. Alltså ett levnadssätt som vi har. Så upptäckten som naturskyddet gjorde för 100 år sedan, det var ju att människan är en del av naturen. Och den här upptäckten är fundamental. Den är paradigmskiftande faktiskt. Och vår kultur väntar fortfarande på att integrera den upptäckten. För att vi bygger nämligen på antagandet om människan som någonting separat och naturen som någonting som vi kan använda lite som vi vill, som en resurs för oss, som objekt, som Birgitta var inne på. Och där vi har en självklar rätt att dominera och kontrollera allt annat levande. Med hjälp av senare då, eller nej, det är väl ungefär samma tid, med hjälp av de fossila bränslena som jorden har gömt sedan innan människan var ens påtänkt, så har vi kunnat agera ut det här antagandet om naturen som resurs så till den milda grad att vi nu står inför en existentiell kris som hotar själva livet på jorden. Senander igen. Med en bokstavligen rasande fart omdanade den moderna kulturen i grundjordklotets yta. Jag vet inte om han hade kunnat föreställa sig hur rasande den farten skulle vara. Så därmed så befinner vi oss vid ett skifte som många talar om som antropocen. Att vi lämnar den tidsålder som vi hittills har kallat för holocen, som har format oss som jordbrukare till exempel. Den som inleddes efter den sista istiden. Nu går vi in i antropocen, mänsklighetens tidsålder. Och det innebär att vi alla sektorer som kultur behöver skifta vårt fokus, våra prioriteringar, vår syn på vilka vi är och vart vi ska. Vårt uppdrag nu är att ställa om till ett samhälle i harmoni med naturen. Och jag tänker att det stora skiftet där handlar om att istället för att vi fortsätter att bara ta från naturen, och i bästa fall så kallar vi det för hållbart, och så funderar vi på hur ska vi ta lite mindre eller hur ska vi ta lite mer effektivt. Nu behöver vi också fundera på hur ger vi tillbaka? Vad innebär det att ge tillbaka till det som, den större levande helhet som vi ingår i? Oavsett om vi vet det eller inte. Det här, tänker jag, innebär en ökad relevans för kulturmiljövården på ett samhällsplan. För att där finns viktiga nycklar till hur en mänsklig verksamhet i samspel med landskapet faktiskt kan gå till. På villkor som gällde före de fossila bränslena och till den intima naturrelation och platsförankring som har funnits men som vi håller på och ganska snabbt tappa idag.
Och det här tänker jag är ett äventyr som vi gemensamt behöver ge oss in på. Vad betyder det att ge tillbaka som människa, som mänsklighet? Och jag älskar Rosas begrepp resonans. För det handlar ju om ett lyssnande. Så vad är det jag lyssnar på här? När det gäller vattnen så är det ju så tydligt att de låter. Och vattnen kan man se som landskapets blodomlopp. Så viktiga är de. Så vad betyder det för oss att börja lyssna på vad vattnet säger? Vad behöver vattnet nu av oss? Och jag tror att det finns inga enkla svar där. Tack. Tack Pella. Vi ska nu ha lite dialog, lite frågor. Gå gärna in i portalen och skriv frågor så kan jag ställa dem vidare sen. En fråga till er båda. Kan natur och kultur samsas? Säger du Pella? Ja, men alltså Mattias, du har ju hört mig här. jag tror att de är liksom, man behöver, det går inte att säga att de inte samsas. Vad skulle det betyda att de inte samsas? Vi har ju skapat en kultur som inte samsas med naturen på ett sätt som är nu fullständigt livsfarligt. Så att frågan är snarare så här, hur skapar man en kultur som samsas med naturen? Och det är det som Birgitta säger, det är bråttom och svårt. Mm. Vad säger du Birgitta? Men alltså, det är ju egentligen samma saker som man tittar på från lite olika håll. Det är analytiska begrepp egentligen som vi lägger på en verklighet. Och sen så kanske man då använder de här begreppen då för att bli fler, få mer pengar, skaffa sig, eller hur? Och då kan man börja kubbas om det här, fast det egentligen inte alls är långsiktigt det vettiga, va? När man, det kanske är de stora fighterna som man borde ta. Det handlar inte mellan natur och kultur, utan det handlar ju mellan, så att säga, den här, det vi rullar ut över landskapet, vår användning av naturen som resurs. Det är ju det som är problemet, inte att natur och kultur ska slå ihjäl varandra, för det går liksom inte. Det är bara dumt faktiskt att vi håller på att kubbas. För det gör vi ju också. Mm. Är det så att vi använder fel ord? Inom kulturmiljö så säger vi att restaurera, det har en betydelse. Just det. Men i naturvård så är restaurera någonting helt annat. Ja. I kulturmiljö så då är det fast tidpunkt, det är det vi ska återställa. Ja. Men i natur så har man inte den där fasta tidpunkten. Jo, eller? Det kan man ju ha. Det kan man ju ha, och det kan man ju prata mycket om vilken den är. Alltså vilken är den på Ängsö till exempel? Hur ska Ängsö se ut? Ja. Särskilt i de där landskapen som är tydligt människopåverkade blir det ju så. Men jag tror att det här handlar rätt mycket om riktning. Liksom. Vart ska vi? Vad gör den här kulturen? Vad är det vi är på väg? Vad är det vi ska bevara för någonting? För vad? Och där har ju, precis som du sa Birgitta, så har vi ju haft en idé om utveckling som innebär att det mänskliga ska växa. Och det, när vi mäter det idag så ser vi att okej, det har det gjort nu. så att vi kan se att det kommer nog inte kunna göra det så mycket längre. Och då måste man ändra den idén. Och vad är vettigt att göra då? Liksom? Hur ska kulturmiljövården och naturmiljövården hjälpas åt för att hjälpa ett helt samhälle, en hel kultur? Och det här är ju en kultur som är dominant på global skala. Hur ska den liksom titta på sig själv och göra någonting annat än vad den tidigare har gjort? Vad säger du Birgitta? Alltså Rutger Schenander och de här männen, de gjorde ju väldigt fina insatser. Men jag har egentligen alltid tänkt att någonstans så blev det ändå fel. Därför att man har jobbat med ett urval. Och sen har man egentligen, nu är min bild va, nöjt sig med det.
men där vi ju skulle behöva prata om helheten. Alltså inte bara att skydda de här små öarna, även om det nu är 10-15% av Sveriges yta, va? Och att man gör liksom gröna korridorer och vad det nu är för någonting mellan de här, va? Utan det är ju helheten. Hur skogsbruket till exempel, hur ska det gå till så att det funkar ihop med renskötseln? Hur ska man ha ett skogsbruk som gör att man kan plocka bär i skogen? Etcetera, etcetera. Det där tycker jag frågan ligger. Alltså att faktiskt det krävs ett större grepp och inte nöja sig. Mm. Ja, eller hur? Jag, vad fint att skogsbruket kom upp här från någon annan än jag. precis. Alltså, hur ska man ha ett skogsbruk som respekterar att skogen är en skog? Och det är ju det här som är också, tänker jag, i kulturmiljövårdens idé om att vi måste bevara minnena. Det som du var inne på i början, att historien och de val vi har gjort och de strukturer vi har skapat är viktiga för att vi ska förstå vilka vi är. Och när det gäller naturen och i ekologin och så brukar man prata om shifting baselines. Att vi, när landskapet förändras så fort som Sanande pratade om, då tappar vi till slut idén om hur en skog ser ut. Så vi pratar ju om, eller framförallt skogsindustrin pratar ju om att vi aldrig haft så mycket skog. Men jag som ekolog går ut i den där skogen och ser inte skogen, för det är bara träd. Det är en plantage liksom. Och då, precis, det kan man inte, man kan inte reparera det genom att göra naturreservat på vissa platser. Nej. Jag har fått lite frågor från publiken här. Hur bör vi jobba med att bevara något som samtidigt måste vara i ständig utveckling och som alltid håller på att förvandlas? Sug på den karamellen ni. Mycket bra fråga. Ja. Och då tänker jag på det här begreppet, alltså som jag var inne på, med långsamhet, inbromsning, tänka efter. Så vi lever ju i en tid, alltså sen 1800-talet, när hjulen börjar snurra allt fortare och fortare och fortare och fortare. Och vi har ju också fått en föreställning med oss att vi liksom är skapelsens krona någonstans. Vi har koll. Vi är de här förvaltarna. Vi vet precis vad vi ska göra. Och vi har inte tid att vänta. Men jag tror att det här med, faktiskt med långsamhet, att våga att låta bli och göra saker ibland, att vänta. Och att det blir så teknokratiskt även inom både kanske naturvården och kulturmiljövården, när man har pengar, då ska man göra saker. Men kanske man ibland ska låta bli och vänta. Se vad som händer. Stötta mer än i grunden liksom, göra om någonting eller skynda lägga långsamt. Till. Skynda långsamt, ja. Ja, fantastiskt. Och Hartmut Rosa, han har ju också det här begreppet med acceleration. Mm. Att det som kännetecknar den moderna utvecklingen är egentligen acceleration. Och har man en sån utveckling på en begränsad planet, ja då hamnar man till slut i kollaps. Mm. Så att jag håller helt med. Och där kan man liksom också lyfta in det här med resonans. För att de ständigt föränderliga processer som finns i naturen, de är ju på en helt annan tidsskala. Så vad händer om man börjar lyssna till det? Vad betyder det? Att på något sätt ställa sig i relation till de mycket långsammare rytmerna, tror jag. En annan fråga från publiken är, det är inne på samma sak som ni precis har sagt båda två. Är respekt för natur och kulturarv samma sak? Har samma rot? Att tänka i tid, inte göra snabba, irreversibla förändringar. Då kan man ju bara säga ja. Vi ska snart gå in på ny omröstning, men innan vi gör det så ska Birgitta och Pella nu knyta ihop säcken och komma in med sina slutargument, så ni vet vad ni har att rösta på. Vill du börja, Birgitta? Ja, det kan jag självklart göra. Och jag tänker, Pella sa det här med att det är en existentiell kris. Och det håller jag med om. Vi står inför oerhörda utmaningar. Och då måste vi försöka
hitta, alltså fundera över vad är lösningarna då? Är lösningarna det här som man ofta, jag menar vi ska lyssna till forskningen och då är forskningen den här hårda, så att säga, naturvetenskapliga forskningen. Men behöver vi inte lyssna mer då till historia, sociologer som Hartmut Rosa? Alltså, vi behöver fundera mer över oss själva. Vad är det vi måste också ändras i grund och botten? Och det är det jag menar med den här kulturella hållbarheten, att det är den som vi måste försöka utveckla. Det handlar inte om att säga att det är vi bara som individer som liksom ska ändras, utan det behövs naturligtvis politiska förändringar och så det här. Men det här handlar om en mental inställning, och det är därför som jag tycker då att den här läs det går an. Det är faktiskt en otroligt fantastisk roman, för han skriver fram en realistisk idealvärld om hur det skulle kunna bli, där människor faktiskt får bli sitt bästa jag. Där samhället, liksom, människor får älska varandra utan att vara liksom styrda av samhällets konventioner. Och det handlar om att bli nöjd någonstans. Det är inte de här storvulna ambitionerna, det är inte det här liksom som finns i de här franska realisterna i deras böcker, utan någonstans gå tillbaks till oss själva. Alltså, vad är det som gör att vi är såna vansinniga konsumenter? Det är där, tänker jag, frågan. Den här, en ny konsumtionsrevolution där vi hittar ett nytt förhållande till omvärlden och till tingen. Att vi så att säga tar hand om dem mycket längre, sköter om dem. Att det som görs håller en högre kvalitet, så vi verkligen också, det lönar sig att sköta någonting. Jag tror faktiskt jag är nöjd där med min slutplädering. Så, tack. Tusen tack. Pella? Jag tror att allt det här egentligen handlar om relationer faktiskt. Och jag är så inspirerad av vad du säger nu. Alltså just relationen till mig själv också. Och någonstans så är det ju att upptäcka att ja, men naturen kanske är vild, men det är jag med. Och jag kan vilja saker som kanske går emot vad andra tycker att jag ska vilja och sådär. För det är väl det som den boken handlar om. Och för att det här inte ska bli oerhört flummigt så tänker jag att man kan ha två ansatser. Och den ena jobbar ju jag med väldigt mycket på en slags policynivå som är att utmana antagandet om mänsklig separation och överhöghet och säga att ja, människor har rättigheter, men faktum är att det har allt som existerar. Så istället för att vi idag i lagen säger att naturen är ett objekt, en ägodel, så kan vi säga i lagen att naturen har rättigheter. Och det är en rörelse som växer oerhört fort i världen idag. Det är det ena. På det övergripande planet och på det mer lokala planet när det gäller en damm till exempel, så tänker jag att följden av det som du säger, Birgitta, det är att det finns inga recept. Utan det här handlar om att vi måste sätta oss ner, lyssna på vattnet, lyssna på alla perspektiv, alla människor kring dammen och gemensamt fatta beslut där det faktiskt inte finns några enkla mallar. Och det här, vi tycker att sånt är väldigt jobbigt. Men jag tror att det är sånt vi behöver göra nu. Mm. Tack. Tack. Ja, om jag ska tolka vad jag har hört här så har vi inget motstånd egentligen. Utan natur och kultur existerar och ska så göra. Vad tycker ni? Nu är det dags för er att rösta. Har ni ändrat er åsikt efter att ni har hört dessa två debattanter? Nu kan vi se. Jag tänkte vi kunde göra en kollektiv test, så se om man kan få den att vara precis lika. Kan vi inte göra det? Ja, det är skillnad från förra gången i alla fall. Kollektivet? Ja. Det är 30 mot 40 mot 30 ungefär. Det rör sig hela tiden. Kolla, det här är kollektiv intelligens här. Det är vackert. Kolla. Oho! Ja, nu får det inte gå åt fel håll bara.
Fel håll, va? Jag tycker det är bra så. Det är nästan som man kan stoppa det. Har du ett fel håll? En sista fråga innan vi avbryter. Ja. Ligger det ett fel i att natur ligger på ett departement och kultur ligger på ett annat? Uff. I Norge ligger det under samma. Mm. Det var en bra fråga. Jag vet inte, kan man få allt? Alltså jag tycker att det är väldigt fint också att folk har sitt öra mer åt det ena hållet än det andra. Jag tror snarare att det handlar om vilket är paraplyet. Liksom. Hur förstår vi de där departementen? Men helt klart är att vi måste lyssna på varandra. Mm. Nej, jag tror egentligen inte att det spelar så stor roll vilket departement det ligger på. Utan jag tror att det här handlar om attityder i samhället. Mm. Det är de som måste ändras. Vi måste få en annan förhållningssätt till natur och historia och kultur. Det tror jag är grunden som det handlar om, och att det är viktigt att inte så att säga ha en, jag menar, hårda upplysningen igen, det som är mätbart. Det är lätt att mäta vissa saker i naturvårdsarbetet, eller hur? Det behöver inte betyda att det är bra. Nej. Det är problemet, och det tänker jag att det löser inte departementsflytt, utan det är en hållningsfråga. Mm. Mm. Vad fint. Ja. Ett bra avslut. Tack snälla ni för att ni kom hit. Tack så mycket. Tack för en spännande debatt. Tack. Och tack ni för en fantastiskt fin röstning. Det är 108 mot 106 nu. Det är ju nästan inte bli bättre. Så tack igen.